Ja, hallå och välkomna tillbaka till del två av föreläsningen utav den som handlar om den amerikanska revolutionen. Del ett slutade när vi var framme vid självständighetsförklaringen och nu ska vi titta närmare på den. All right, Independence Day. 4 juli 1776 firar alltså amerikanare idag sin nationaldag. Därför att det var på det här datumet som man samlades och skrev på självständighetsförklaringen. Vilket innebar alltså att man under det amerikanska frihetskriget nu skriver under och gör sig själva självständiga ifrån Storbritannien. Tre gubbar som är med och tar fram det här dokumentet är alltså Benjamin Franklin som senare blir president, John Adams och Thomas Jefferson. Självständighetsförklaringen är världens näst äldsta grundlag som ännu är i drift, alltså som ännu man rättar sig efter. Och vad som närmast står i självständighetsförklaringen ska vi titta på nästa slide här. Men vad som händer här sen nu är att lite senare så träffas man igen. Och de här 13 kolonierna som vi har tittat på innan bildar Amerikas förenta stater. George Washington blir senare Amerikas första president 1789. Men vad står då alltså i den här självständighetsförklaringen? Declaration of Independence. Jo, där står det som så här. Att vi ser dessa sanningar som självklara. Att alla människor är skapade jämlika. Att de av sin skapare, och här kan vi inte ha vårt religionskritiska perspektiv om vi vill. Men alltså, av sin skapare har tilldelats vissa oförytterliga rättigheter. Och vilka är detta rättigheter? Det är bland annat att man har rätt till liv, frihet och strävan efter lycka. The pursuit of happiness. Det finns alltså bland dessa rättigheter. Och att regeringar har inrättats bland människorna för att säkra de här rättigheterna. Och att regeringarna erhåller sina befogenheter genom de styrdas samtycke. Det är alltså de styrda i folket som samtycker då till regeringen. Men att när som helst som någon styrelseform motverkar de här målen så är det folkets rättighet att förändra eller upphäva den här styrelseformen och att inrätta en ny enligt de principer som för folket framstår som de mest troliga att påverka deras trygghet och lycka. All right. Det låter ju fint. Men alltså, det som står här i självständighetsförklaringen är på mångt och mycket då påverkat utav upplysningen och tankarna därifrån. Och att man formulerar sig så här allmänt att alla människor är skapade jämlika menar man då också bidrar till att detta sprider sig även mot Europa sen och som vi kommer se också i den franska revolutionen. Fransmännen är ju många bland annat Rousseau då, som är med och påverkar och är väldigt starka namn och förgrundsfigurer inom upplysningen och sådär. Så det är mycket som går ihop. Men vad vi också kan se i den här gamla texten är ju att det är många av de här sakerna som man skriver här är ju sånt som vi tar som självklara idag. Bland annat det som tillkommer sen i Bill of Rights några år senare. Där också ingår yttrandefrihet och religionsfrihet. Men vi kommer också se här lite snart att det är en sanning med modifikation. Att alla människor som vi pratade om i förra momentet också inte inbegriper riktigt alla människor. Yes, konstitutionen då senare. Alltså Amerikas grundlagar.
Hur ser de ut? Jo, de innehåller då bland annat regler och lagar om hur man tillsätter och avsätter regeringar, hur det ska gå till, hur man ska stifta lagar och besluta om skatter. Staterna blir nu republiker med valda ledare och parlament. Dock ej allmän rösträtt är inte införskaffat än. Och man skriver då, som jag nämnde tidigare, de här tilläggen, Bill of Rights, där bland annat ingår då religionsfrihet och yttrandefrihet. Och vi kommer som sagt också se likheter med den proklamation om mänskliga och medborgerliga rättigheter som vi tas fram under franska revolutionen. All right, en liten sammanfattning. Amerikanska revolutionen brukar man alltså säga avslutas med det fredsavtal som man skriver i Paris 1783, emellan, ja, där Storbritannien alltså erkänner sig besegrade i frihetskriget. Nu uppstår det alltså ett nytt, inte problem, men en ny fas i den amerikanska revolutionen, där man med representanter från de olika kolonierna nu samlas och då ska ta fram hur man nu ska samarbeta också i fredstid. Nu när man har märkt att det gick bra att samarbeta mot en gemensam fiende, i det här fallet Storbritannien, så ska man också då lägga upp regler för hur man ska samarbeta även i fred. Och då samlas man i konventet 1787, där då dessa 13 stater blir delstater i en unionsstat. President och gemensamt parlament, det vill säga kongressen, ska man då ha. Det här var ingen enkel sak för representanterna från de olika staterna, eller olika kolonierna. Man har ju precis nu kämpat för att slå sig fria mot Storbritannien och reglerna där. Så att det var livliga diskussioner om hur man nu skulle göra. Alltså, ska vi ge upp vår frihet nu och gå ihop till en större enhet, när vi precis har slagits så hårt för att vara fria? Men man enas i alla fall. Och man lägger alltså grunden till det som är USA idag. Och George Washington, som jag tidigare nämnt, blir alltså Amerikas första president. Vilka var nu då alla människor som man omtalar i den här självständighetsförklaringen? Ja, svarta räknades inte som fullvärdiga människor helt enkelt. Och detta har vi diskuterat fram och tillbaka nu under förra momentet med kolonialist och triangelhandel. Kolonialismen och triangelhandeln och slavhandeln och allt sådär. Kvinnor fick inte rösta heller. Vi kan alltså konstatera, ifrån att vi har diskuterat kring de könsnormer som uppstår när jordbrukssamhället uppstår cirka 7-8 000 år före Kristus, så får kvinnor alltså fortfarande inte rösta. Ja, alltså typ 10-11 000 år senare. I Amerika måste man också äga jord eller ha en viss inkomst för att få rösta. Indianer, som man nu kallar dem då, alltså de invånare som bodde i Nordamerika innan européerna kom dit, får inte heller vara med och rösta. Så alla dessa människor då, som man skriver om i självständighetsförklaringen, att alla människor är skapade lika och har alla dessa rättigheter. Det är alltså inte alla människor som inkluderas i det. People have the power i frågan. Hur bestämmer man nu då 1789 att Amerika ska styras? Jo, då säger man att det ska vara tredelat här. Vi ska ha den lagstiftande makten i kongressen, som utgörs av senaten och representanthuset. Den styrande makten hos presidenten, och den dömande makten ska då vara separerad och skötas utav den högsta domstolen. Som vi såg också i filmen innan jul, Amistad, så såg vi exempel på att detta inte i alla lägen fungerar som man kanske har hoppats. Att i filmen såg vi ju hur den amerikanska presidenten i sin rädsla för ett inbördeskrig avsatte den domare som man trodde som då skulle döma. Och detta kan fortfarande medföra en del problem i USA. Yes,
För att sammanfatta då för er själva, om ni inte direkt vill ge er på inställningsfrågorna så kan ni sitta i små grupper eller för sig själv reflektera kring, alltså, vad hände nu under den amerikanska revolutionen? Och varför hände det? Vilka faktorer låg bakom? Påverkar det dig på något sätt idag? Finns det samband med den här revolutionen och andra revolutioner? Till exempel den arabiska våren, eller då om du vill dra paralleller till den franska. Vilka likheter och skillnader finns mellan våra politiska system? Och sedan då, hur självklara är de här sanningarna som omtalas i självständighetsförklaringen? Både då och nu. Alltså, rättigheten till liv, frihet och strävan efter lycka. Och då, med tanke på det förra momentet som vi hade kring triangelhandel och kolonialism. Hur kunde man sitta och skriva på självständighetsförklaringen kring alla människors lika rättigheter och Bill of Rights med religion och yttrandefrihet och samtidigt ha kvar slaveriet? Många av dessa som skrev under det här dokumentet var själva slavägare och plantager. Hur rättfärdiga var man det? Och sedan sista frågan, vad har vi inte pratat om? Meddela mig om det är någonting som ni har blivit nyfikna på eller som ni känner att vi inte har tagit upp kring den här epoken. All right. Det var det kring amerikanska revolutionen. Ses